Den här tavlan är ju nästan precis färdig. Den kallar jag släckvatten. Och sen så har jag en målning till som jag kallar blåljus i blåbärsskogen. Båda de här två målningarna, de ska ju vara till räddningsstation här i närheten. Det blir som en utsmyckning på den. Det här med eld, det var ju roligt att måla, för egentligen så både min karriär, om man säger så, som deltidsbrandman och heltidskonstnär började på F14 i Halmstad och lumpen där. Och då var jag ju brandman. Och på luckan där så satt jag upp affischer, eller inte sådana tunna utan riktiga mer plakat över Salvador Dalís målningar. För jag gillar ju dem. På kvällarna så gick jag oljemålningskurs. Så det är egentligen där jag började måla lite grann. Men precis, kan man säga, 10 år efter lumpen var slut så gick jag över och började måla på heltid. I början när jag målade så var jag mer surrealistisk. Jag gillar ju Dalís målningar, och så jag målade ju som lite grann som Dalí då, fast på svenska, kan man säga. Men just nu så jag, eller med åren så har jag blivit lite mer realistisk i mitt måleri. En blandning mellan naturmålare och stillebemålare. Men jag försöker ändå att göra en lite rolig knorr på mina tavlor ibland. Lite underfundighet, och sen så är det kul att lura ögat lite grann. En målning som faktiskt blev färdig i natt, kan man säga, det är min mormors gamla sockerskål som är lite guldkantad, så där fint. Och där ligger då hjärtan då i geléhjärtan. Och just den här, här satt jag dit ett litet pismärke i guld där. Jag vet inte vad den ska heta, den här målningen, men kanske någonting om kärlek för livet. Vi behöver kärlek helt enkelt.